rengöra. Ska ju rengörandet redan. Vi är i lite stripen. Ja, där nere. Det är där. Ja, här finns hål här. Jag har ingen hållare här. Jag ska sätta dit den. Jag ska planka. Nej. Titta på plankan. Våran. Ja. Ja, den kan du flytta på. Så de som åker en timma. Nej. Nej, jag ska sätta dit en elpump istället. Alltså? Ja, det är kölvatten. Ja, och det lär de nog ha. Det kanske ligger någon jävel under luckan där. I något av hålen. Nej. Och ner dit och vänster. Ja. Det är fällat och det är ner till vänster. Ja. Det är ju så här rakt till vänster. Ja, man hör inte hur han är igång nästan. Det går på tomgången. Det är vänster och höger. Ja. Det är ju det. Ska ringa och se om jag får tag på syrran och säga åt honom nu är det ute. Ja visst, hoppa landet och så köra ett jävla liv där. Vänta på. Det man kan göra. Nej, så att det kommer ju. Nej, ja jo det var det. Men fast det låg en provjävel där då. Ja, jag fick ett avlöstrossen på ena sidan på den så bara för att komma ut från båten. Ja, säg det. Ja. Här då. Det är inte fan. Ja. Det där alltså, det är ju mot Söråker då där. Där borta är Söråker. Ja, Där har du Vistavarv. Eller det är... Åh, det är väl Vistavarv. Ja. Där är bara för oss. Där. Där. Där framme. Där i mitten. Det har dubbla batterier. Ja. Det är ju det. De laddar väl de där, men de räcker inte på batterier. Nej. Det är lite jobbigt. Ja, visst. Och så finns det inget snöre på den heller. Men det är det. Ja, du rycker gången. Ah.
Nej. Det var storträ heller inte. Nej. Det är tungräcke. Ja, visst. Och du skulle vilja dra igen. Nej. Inte med min axel i alla fall. Du har ju lämnat bra här kanske. Det är jobbigt en tvåtaktare kan vara där. Det är ingen fyrtaktare då. Ja, visst. Hur mycket väger på? Tre centimeter snöre. Ja. Så är det, det är skönt att sitta och åka så här. Den är utlandet. Fan, är du rädd för solen då? Ja. Det är inget varmt eller? Det är inte kallt, det är jättevarmt. Titta med det säger jättevarm. Det här. Stänger Nej. inte värmen. Ja, stäng ute värmen. Men ett liv, man sätter går i svarta kläder om det är 35-40 grader. Ja, visst. Ja. Mycket bilar. Nej.